plain metal. Bye. I'm gonna go and let one of the reserves. Okay, just kind of hold the middle. Don't push until I'm ready with an Uber. Then we'll all go. Let them capture it if you have to. Ja, och för att ta bort sticket här kanske och lura sentry. Bye! Så, han kanske har gått tillbaka lite av sin... Medic down! Någonting, någonting. We just lose our medic. Oh. Yeah. Demo spam, I didn't even know there was a demo about. Where is the... Oh, hi Nick. Bye then. Deep in this boat. Fast attacken misslyckades ändå. Ja. Hi Nick. Vägde jag fått någon bankad. I'll set one up in a second. Jag vet, jag har kört med honom innan rätt ofta. Det händer då. Don't push into your toothpick sensor. Metal needs. Ingenting mot en annan som jag känner. Han har väldigt kul med styrningen. Så han kan ju disconnecta varje kvart. Holy shit! Ja, vi har en liten laptop. Building on mid. Spy power gun, you guys! Vi kan bli varm, men den blir inte det så mycket. Oh god! Så ska man öppna locket till den. Nej, men jag liksom en laptop. Medic som är snabbt. Demo is on the road, watch out. Det blir en speciell familj som skulle vara nivå. Uber up top. And an apple nose. Alright, everyone push. No. We have a mark for this on a big gamma. I think that soldier's about to take it down. Sentry. Det är inte riktigt som att säga att Windows är gjort för arbete och Mac är gjort för spel. Det är mer tvärtom faktiskt. Okej, we'll take our artillery in a minute. Det är väl det att det finns inte så mycket spel som är just gjort för Mac. Mac är mer ett arbetsprogram för grafiskt. Ja. Men PC är det arbetsprogram för skriva. Where is it gone? Är det sant det? It's clear. Men Windows har ju varit liksom världens största. Det var ett större Apple ett bra tag, så det är klart man vill ha spel till den. They're charging up the Uber guys, just beware. Fast Apple har ju sitt speciellt med Boost Camp som gör att man kan sätta på vissa PC-spel. Jag vet att en har lyckats med det på PS2. Right. Det finns ju ett PC-program där du kan sätta på PC-spel på Mac. Like it is. Oh shit, there goes. It's an Uber behind you. Go, heavy down. Well, they use it. Sentry is down. My sentry is down, but still. Set up a teleport. Fire to the right. Fall back, Shadow, fall back. It's clear for the last point. Coming. Jag skulle lite när vi spelade i den där Hampshire helst tycker jag att det är lika bra för mig som medic. Om man ska skryta lite. Jag tycker att jag gjorde det. Ja, men sen Hampshire Heavy så sådana där pubserver med brug vi har ett många. Ah, come on! Jag kör på en brug, det är inte alltid gick så lätt som det gick. Cheat.